Vad ska stå i rutan? Jag har 45 delat med någonting. ska bli minus 5. Eftersom att jag får en negativ kvot så vet jag att det som finns här i rutan här måste vara negativt. Sedan 45 delat med någonting ska bli 5. Och då måste jag söka i femmans multiplikationstabell. och Det är 9. 45 genom 9 det är 5. Så 45 delat med minus 9 blir då minus 5.